Vår situation här i Georgien är mycket besvärlig. Vi har precis fått besked om att Turkiet inte avser att blanda sig i den här konflikten. Och det gör också att vi inte kan vänta oss att ett hangarfartyg kommer att vara tillgängligt i Svarta havet. Detta på grund av ett gammalt avtal som Turkiet, Ryssland och några länder till har skrivit under. De helt enkelt förbjuder hangarfartyg att gå ur Svarta havet. Därför så kommer vi vara tvungna att improvisera lite idag. AJS i AJS-37 Viggen står ju trots allt för attack, jakt och spaning. Och det är just den där jaktdelen vi kommer att behöva sätta på prov idag. Vi kommer att starta från Batumi, vilket är en av de flygplatser vi har kvar. Och gå till en patrullpunkt vid brytpunkt 2-3. Väl där så kommer vi att stoppa fientliga plan från att hindra den luftbro som kommer att ankomma Georgien snart. Vi har inte hört något mer än snart på den här. Och i ärlighetens namn, vi vet inte vad som kommer komma, när det kommer komma. Vi ska bara se till att ryssarna inte ingriper i det. Verkar som några av helikopterna sticker iväg för att hämta mer last i alla fall. Då så. Batumi Tower, code 1, ready to taxi. Code 1, clear to taxi, runway 31. Där drar norrmännen iväg i alla fall, om beväpningen är klar. Sådär ja! Då ska vi bara fixa vårt lilla kort där också. Det var istoppat redan. Bra! Ingen behöver oroa oss för alltså. Vi behöver ta om starten. Generator på, huvudström på, LT-kran på, tändsystem på, händer nu. Där var de plockar redan upp signaler. Code 1, cliff takeoff runway 31, winds 110, 4 knots. Contact Stingway 101. Code 1, clear to takeoff runway 31, cold pushing Stingray after takeoff. Bra, där har vi våran navigationsdator igång. Yes, det borde vara klart då. Batumi, Springfield 1-1. Request startup. Det är inte startup, men tornet får helt enkelt vara förstående. Springfield 1-1. Batumi, clear for startup. Wind 110 at 3 meters per second. Batumi, Springfield 1-1. Request taxi to runway. Inte så många andra än 3-1 att välja på. Där drar ytterligare en F5 iväg.
Kanske vi ska sänka stolen lite också. Vi hamnar i mer bekväm ställning. Sex jaktrobotar, det borde räcka gott för dagens dag här. Springfield 1-1, unable to clear for takeoff. Jag har undrar vad fan det är vi har över oss. Hoppas det inte är ryssarna bara. Springfield 1-1, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 29.50. Jag tror inte vad jag har den här lilla känslan av att vi hade fått besked om det hade varit ryssarna. Stingray, radar contact. Proceed to your patrol area. Stand by for tasking. Maintain 1,000 meters or higher to avoid small arms fire in the area. Report any contact. Copy, Stingray. Vi planar ut på 3000. Springfield 1-1, Magic, Bra, 350-460 at 16,000 flanking. Inte vad jag skulle kalla bra nyheter. Springfield 1 Stingray. A rifle company just reported contact with enemy helicopters east of Gali. Leave your patrol area and intercept them. Stingray, Springfield 1, copy that. I got visual on small arms fire down in the village. Springfield 1-1, Magic, pop-up group, 05942, at 500, cold. 2, contact bearing, 0-1-2-4-2. Där fick en jävel! 2, contact bearing, 0-1-1-4-2. 2, contact bearing, 0-1-1-4-2. 2, engage bandits. Det går runt och på dig igen. Bekräftas. Där har vi en. Box 2. Träff i mål. Att vara MI8 om jag inte har ögon av sten. 2, mud spike, 3 o'clock. 2, spike, 11 o'clock. Två av dem kvar.
Han vet varför de ens vågar uppehålla sig i det här området. Där har vi dem, klockan 12. Det är som att de försöker landa. Fox 2. Utan att det är en helikopter mindre där. Borde lära ryssen att inte sätta in helikoptrar mot jaktflyg. Det finns några fler helikoptrar där. Vi har 3 robotar kvar och åtminstone 2 helikoptrar att skjuta på. Där har vi dem. Klockan 12. Nu är vi för nära, men vi skjuter ändå. Fox 2. Träff i mål! En helikopter mindre att oroa sig för. Stingray, Moose, Heavy, flight of 3 C-17s, checking in as frag. Moose flight, proceed to Copelet Airport, expect vectors for runway 07. Har de fixat Copeletti? Jag har visuellt på ytterligare en helikopter. Greenfield 1 Stingray, good job on those slow movers. The Crosby will be very happy. Return to your cap station, no inbound contact at this time. Copy Stingray, but we got one more in sector. You sure you don't want us to handle it? Code 3, engaging Bandit at bullseye 171 for 25 at 11,000. Stingray, Mighty 1, flight of 4 C-130s, checking in as frag. Mighty 1, proceed to Copilet Airbase, expect vectors for runway 07. Stingray, Springfield 1 back on station, fuel status 90%, 2 heat. Call 3 on station. Call 3, Stingray, picture clean. Stingray, Springfield 1 on station. Wingman had to return due to Winchester. Springfield 1, Stingray. Code 3 has arrived and will relieve you. Return to Batumi Airport. Be advised. Significant friendly traffic. Contact bearing 167.19. Copy Stingray, Springfield 1 RTB. Thank you, Bram. Ett gäng helikoptrar nedskjutna. Hade kunnat vara fler om vi inte hade fått order att återvända on station av Stingray, men jag antar att Stingray ville ha kvar oss så att vi kunde använda våra robotar mot annat om det skulle behövas. Ja väl, det tjänar inte att vara bitter. Vi hade 100% träff med våra robotar så vitt jag såg. Vi får kolla inspelningen sen och hoppas på att perfekta track record med de här robotarna helt enkelt har fortsatt. Nu hem till Batumi. Springfield 1-1. Batumi, check landing gear. Wind 110 at 3 meters per second. Runway 13. Copy, Batumi.
20. 20. 10. Och på marken. Jag skulle säga att det där uppdraget gick bra. Jag borde klistra lite helikopterdekaler på det här planet när jag kommer tillbaka. Se om det skrämmer ryssen. Jag tror att det var MI-8 vi mötte, men den saken kommer jag nog behöva snacka med vår underrättelsechef. Å andra sidan, några mindre MI-8 för fienden är bara en bra sak. Nu bara de transportflygplan som flög in flyga in lite tyngre plan också. Trevligt att ha lite NATO-plan här så att vi backar upp oss. Visst, vi har ju tyskarna och engelsmännen, men F-18, F-16, F-15, allt det där som skulle kunna utmana ryska överheten i flyg vore väldigt trevligt just nu. Kanske vi kunde ägna oss åt det vi ska ägna oss åt. Även om jag nu antagligen är den egen pilot bäst luftseglar. Uppdraget idag var ett patrulleringsuppdrag där vi Viggenförare hamnade i jakttjänst. Någonting Viggen visserligen är designad för att klara av i nödfall, och det här var väl då ett nödfall. Vi var en del av en större styrka där även F5-or och F4-or vi fick vad jag skulle anta var det lite närmare frontavsnitt. Samtidigt F4-or och FMO går in över bergen för att hantera det övriga lufthotet. Vi noterar också att det fanns fientliga markstyrkor i området dessa sjö. Så vi höll den höjd som Stingray hade anbefallt. Men vi fick också besked om att fientliga helikoptrar hade anlänt i området och att dessa började skjuta på våra soldater. Vi avfyrar robot. Ett träff rakt i mål, och det borde egentligen varit det ett tecken till de andra helikopterna att de borde dra därifrån. Men de verkar inte ha betett sig rationellt. Kanske fanns någon politisk kommentar eller politruck där som sa att nej, imperialisternas robotar är mycket dåliga, de kommer aldrig att träffa. Och den politrucken är förhoppningsvis också väldigt död nu efter att ha sagt det. Och inte annat så kanske de här herrarna var extra lojala till Boris Jeltsin, vad vet jag. I alla händelser, vi dyker in för anfall nummer 2. Och jag vill minnas att röken från roboten dolde resultatet. Men det blev ytterligare en träff och en nedskjutning. Vilket innebär att antalet helikoptrar är nu Vi har även hittat en bra bana som hjälper oss att rikta in robotarna samtidigt som den ger aerodynamisk perfektion för de kommande anfallen. Och det blir lite av en våg där vi avfyrar roboten på väg ner i den. Ja, man kan kalla den dalen. Det är billigt uttryck, bör kanske tilläggas. Här försöker en av ryssarna mycket dumt beskjuta våra Viggen. En av de mest idiotiska saker som någonsin har gjorts av en helikopter. Och det finns idiotiska saker som
som har gjorts av en helikopter. Då vi skjuter ner ytterligare en helikopter för att visa för dem att vi inte kommer att avskräckas av lite neslig kulbrute eld. Vi påbörjar svängen tillbaka och går in för ytterligare ett anfall mot de egentliga enheterna. Samtidigt så verkar det också som att våra soldater har klarat sig mycket väl. Anfallet har skakat om helikopterna och de väljer nu att försöka undvika våra vapen snarare än att använda dem. Just den här helikoptern som är vårt nästa mål för nästa robot har visserligen blivit skadad av fiendens eld, men den går i backen och vi tillgodoräknar oss den skjutningen. Soldaterna beskjuter även de två andra helikopterna som är inom räckvidd, men här rapporterar även Stingray att det är dags att dra sig ur och fiendens helikopter gör det samma. Jag hade föredragit att avsluta jobbet. Våra robotar var mycket effektiva mot fiendens helikopter. Men dessvärre så får vi faktiskt ta och lyda order och bibehålla dem där vi har. Vi har ju trots allt inte ja av dem. Men vi bekräftar att helikopterna i sanning har tagit sig ut ur området och därmed inte är ett hot mot soldaterna längre. Således var uppdraget en mycket, mycket bra. Vi visade för ryssarna att det nu finns kvalificerad jakt, att ingen av deras helikoptrar eller jaktflygplan kan anses vara säkra i området. Vilket innebär att de antagligen kommer att planera sina framtida operationer för försiktighet.